Vägen. Detta stenklot i granit heter Vägen av arkitekterna Gabriel Hedewall och Alexander Wolodarski. Det gestaltar förbindelsen mellan det judiska och det svenska. Ett bidrag för att hedra Raoul Wallenberg. Runt skulpturen så kan ni se inskriptioner på flera olika språk där det står Vägen var rak när judar fördes att dödas. Vägen var krokig, farlig och kantar av hinder när judar försökte undfly mördarna. Fram till på stenklotet står det Ralf Wallenbergs namn och bakom det står det Aron Isaks. Strax ska jag berätta lite mer om honom också, men innan dess ta en titt bakom stenklotet. På marken ser ni räls och följ spåren så ser ni att de leder till Stockholms stora synagoga och Förintelsemonumentet med över 8000 namn på släktingar till de som överlevde Förintelsen och tog sig till Sverige. Mellan rälsen har lagts kullerstenar som fraktats hit till Sverige från gettot i Budapest. Upplev flera berättelser och objekt på plats med Geostory-appen. I appen kan du också tävla om att bli väktare och beskyddare för dessa. Finns där appar finns. Har du förslag på intressanta och bra berättelser som du tycker borde finnas i GeoStory? Gå då in på geostory.se, välj bidra under meny och klicka sedan på förslag på Geostory. Vill du även hjälpa till och sponsra redan inlämnade historier kan du välja insamling och sedan sponsra med det du vill och kan. Vill ditt företag höras här? Kontakta då oss gärna på info.geostory.se för att vara med och sponsra.